Meteorologerna hade spått snöstorm, men solen sken i kapp med mina föräldrars stolta leenden den dagen då jag föddes. På min femårsdag visste jag att jag kunde bli vad som helst. Och valet var ju inte särskilt svårt. Jag skulle självklart bli cirkusprinsessa, ja, eller jobba med logistik i tågbranschen som morfar. I grundskolan var jag stammis hos sjukgymnasten, hade alltid minst en kroppsdel gipsad, bröt till exempel benet när jag hoppade från en hög bro för att rädda en groda. Jag älskar verkligen djur och skulle självklart bli veterinär. Min mamma, personalchefen, tyckte att jag var ämnad för något stort, en berömd psykolog eller något. Pappa ansåg också att jag hade ett slags djup och att jag skulle forska. Jag har väl alltid varit lite av en tänkare och högstadiet handlar mest om att visa vem jag egentligen var. Åkte in till rektorn som skickade mig vidare till studievägledaren. Han präntade in något som faktiskt fastnade. Vet du, om du bara tror på dig själv så kan du göra precis vad som helst. Efter studenten var det självklart att plugga vidare. Fundera på att bli diplomat eller kanske lärare. Det slutade med att jag läste statsvetenskap, litteraturvetenskap och jag tog faktiskt JÖK:en. Eller gjorde jag det? Ja, det var ju ett sjukt kul studentliv. Tur att apoteket låg runt hörnet. Sen blev allt insvept i ett gyllene skimmer, för jag hade träffat Tobias. Han var snygg, hade ett riktigt välbetalt ekonomjobb och var så romantisk. Självklart gifte vi oss, skaffade bygglov, byggde hus, inredde barnkammaren i förberedande syfte. Livet rullar på. Men så träffade jag Nina. Hon reste jorden runt och räddade människor med livet som insats och var bara så levande. Alla pusselbitar föll på plats, bestämde mig, läste vidare och blev bibliotekarie. Jag älskar jobbet och avancerade. Typiskt nog hade jag vänt för många blad och fick inleda chefskarriären med rehabträning. Som mormor borde jag kanske ta det lite lugnare. Men det är så mycket jag vill hinna med. Socialarbete i Sydamerika och pussa på Lennart, min officer och gentleman. Ja. Livet är fullt av möjligheter och jag vet att jag kan bli precis vad jag vill. Mormor, när jag blir stor ska jag bli superhjälte eller skogsmästare.